God morgon och god morgon ifrån Hamburg, Tyskland. Igår kväll så kom vi till Hamburg, Tyskland och vi, då menar jag mig själv och min fantastiska Matilda som äntligen har hittat hem efter några månader utomlands och jag är väldigt, väldigt glad över det. Vi är här i Tyskland, eller i Hamburg, Tyskland för att åka till Niveas huvudkontor, vilket jag ska ta med er till idag. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Nivea av den enkla anledningen jag är här på en pressresa och jag är ju ambassadör för Nivea, ni vet jag har jobbat med Nivea ända sedan egentligen förra året och hela det här året och har liksom inga planer på att sluta. Jag älskar Nivea, det är ett av mina mest älskade märken och jag är så, alltså jag tror inte jag kan beskriva med ord, men är så taggad över att få vara här i Tyskland. Jag satte mig på tåget ifrån Kalmar igår morse och kom fram igår kväll och nu är jag som sagt i Hamburg, Tyskland. Klockan är ganska tidigt, den är cirka 6:30 på morgonen. Det är dock fullt ljus här, jätteskönt. Och nu ska jag sätta mig och sminka lite fort för vi klockan 7:30 ska vi äta frukost. Och sen så ska vi åka till Niveas huvudkontor. Ja men vilken bra vinkel detta blev. Jag ska börja med att trycka i mig lite allergitabletter. För det första så glömde jag igår kväll, rookie mistake, det betyder att jag kommer må sämre idag. Men jag var så trött när jag skulle gå och lägga mig. Och det jag märkte det direkt när vi gick av här igår att det är helt annan pollensäsong här än vad det är hemma, så min kropp bara, wow, du vet, jag är allergisk mot nästan alla pollensorter. Och de är som sagt, jag vet inte vad det är för pollen här, men jag bara kände det direkt att jag bara tjup. Men jag måste också säga att jag har haft det bästa allergiåret någonsin. För att för att jag hittat en spray som gör livet mycket enklare för mig. 2 Desloratadin på morgonen, 2 på kvällen är min ordination från läkare. Nu under värsta allergisäsongen då, sen kan man trappa ner lite. Och sen så använder jag Dumista. Och Dumista är alltså nässpray med både antihistaminer och kortison. Aldrig varit med om någonting i hela mitt liv som funkar så bra som det här. Så är det. Nu ska jag smörja in mig, eller jag har redan tvättat ansiktet och så, men jag ska smörja in mig och jag ska såklart ta solskydd. Det här är mitt absoluta favoritskydd, samarbete med Nivea eller inte. Det här är det som jag har använt hela, alltså det här är det bästa. Det är Triple Protect, UV Face Specialist från Nivea Sun. Och det är helt enkelt världens bästa solskydd. Alltså det är så bra och ni ser ju hur tunt det är, eller jag tror att ni gör det. Ah, det är bara så bra i alla fall. Så det smetar vi på, så jag har också lite kropps. Solskydd för jag ska ha en klänning idag och jag vet inte hur mycket jag ska vara ute. Så jag ska smörja på mig bra över hela kroppen. Nej men det här är så bra. Lyster, tunt, sjunker in fint. Återfuktande eller snarare inte uttorkande som många solskydd kan vara. Och helt fantastiskt på huvudet. Det här har jag på mig idag. Det är en klänning ifrån Linda Maris kollektion tillsammans med Ellos. Och nu är jag 2 minuter innan vi ska vara nere på frukosten, så jag ska borsta ut håret och sen går vi. Okej, jag är faktiskt några minuter sen till frukosten. Jag skulle bara, det är sällan jag är sen, men idag så skulle jag bara hålla på. Ursäkta, men den här klänningen är så gullig. Jag är hungrig. Okej, jag har tagit frukost, jag tänkte bara visa frukosten igen. Johanna är här som jobbar på Nivea. Vi äter frukost och Matilda är också här såklart. Hon är, Matilda är så där och tar frukost. Jag tänkte bara visa er frukostbuffén lite fort. Här är en del då där det inte stod så mycket folk precis nu. Matilda tar för fullt. Det är typ allt från... Väldigt fin frukost, ja. Lite spreads. Här har vi massa frukt då. Sånt och yoghurt, massa granola. Massa härliga bröd och goingar liksom. Jossan hade älskat det här, Matilda, för det är bara sötsaker hela här. Hon har ätit det till frukost. Det ser väldigt gott. Ja, sen är det äggkorv, massa cold cuts, massa ostar. Ska försöka inte filma så mycket människor. Och sen så är det ju utöver det då massa härliga som sagt grönsaker och varma dryck, kaffe och sånt. Nu sitter vi i bussen. Nu ska vi till Niveas huvudkontor. Matilda, hur känns det att åka? Är det här din första brand trip? Ja. Är det? Nej. Vad har du varit med då?
känns som att vi har varit med på något annat. Du har varit på jobbresa med mig, men du har inte varit med på en brandtrip. Nej, det kan inte vara. Jag tror inte det. Ja, då kanske det först då. Sen har vi då vårt sällskap också från Sverige, Johanna. Mm. Sen kommer vara med oss, henne ser ni nog lite i vloggen tror jag. Så nu ska vi alltså, nu sitter vi på en buss. Vi har satt oss på dubbeldäckan på toppen. Och nu ska vi åka till Nivea's huvudkontor. Nu har vi gått av bussen och vi är då på Beier. Jag vet inte, säger man Beiersdorf? Jag kan inte, det är tyska. Men det är i alla fall deras huvudkontor. Och de har alla dessa märken som står på den här, förutom Nivea då såklart. Jag sa det att jag har koll på alla andra, typ Eucerin, Chantecaille, Aquaphor, allt det där. Men jag visste faktiskt inte att de hade även La Prairie. Men nu ska vi alla gå in på deras huvudkontor. Och vi är ju ganska många som är här. Typ kanske cirka 40 influencers och alla länders ansvariga om man säger. Men det är bara vi som är från Skandinavien, Norge, Sverige, Danmark och så vidare. Vi är nu uppe på typ Nivea-delen. Och det är ett himlans kackel. Hur känns det Matilda? Bra. Bra, jag vill bara säga att det fanns ballonger och skyltar nere. Och Matilda, vad skulle du inte vlogga det för kanalen? Och då sa jag det. Jag är ganska säker på att det kommer komma fler ballonger och skylt. Och det gjorde det också. Jag har fått en lavrock med mitt namn på. Super nice to see you. Very, very welcome to Hamburg. I'm not sure if this is your first time in Hamburg. Maybe for many of you, yes. Maybe for some of you, not. But I would say you are quite lucky, and not fully lucky, because here rains a lot, I have to say. So today, I don't see rain, so which is already good. But this is when everything started. In 1998, we launched our breakthrough innovation Q10. This was really a high moment for us as a company and a high moment for the brand because of this ingredient. Some drum rolls. These are the products. So. Okej, nu är vi då vid Beiersdorf, alltså deras, de har typ som ett museum eller? Skulle ni kalla det det? A heritage room. Ja, precis. Det är alltså med all deras fantastiskt långa och intensiva historia. Så vi har en jättefin vägg bakom här. Här är alla små influencers och människor som är med på resan. Jag vill bara säga att det här är alltså en vägg med massor av gamla förpackningar från alla möjliga länder. Vi har liksom så Pakistan, Uruguay, Slovakien, alltså massor. Och vad representerar Sverige mest av allting? Det ska jag visa. Av alla de som är här så har Sverige alltså en sololja. Alltså vem är man? Och alla andra har så Nivea milk, Nivea kräm. Och vi bara, åh, olja. Vi fick varsin sån liten mini Nivea kräm i lilla typ automaten vi körde där borta. Supergullig, den här storleken är också så bra. Jag har inte haft den på ett tag för den har inte kommit typ i någon kalender. Kolla, vi fick varsin gubbe och jag, Matilda. So cute. Nivea har en så otroligt lång historia. Det går inte att sammanfatta för video ens. Nu är vi tillbaka i konferensgrejen innan nästa steg börjar. Nästa informationsmöte och jag äter en liten chokladkaka med nötter och kolasås. Den var inte äcklig. Och det är så. Mm. Nu har vi tagit på en liten lab coat. Matilda fick ingen. En liten lampkort och nu så ska vi gå till första typ aktiviteten. Nu är det fyra olika rum med typ så. Vi ska testa saker tror jag. Det är liksom som en liten activity och så är det fyra stycken på en kvart. Och det ska vi gå och göra nu. Tyvärr så var Johanna i en annan grupp. Det var ju konstigt. Eller inte konstigt, men trist, ja. Precis. Så vi får klara oss utan henne en liten stund. Men nu går vi alltså in i typ Garden of Creativity. Det är väldigt så här fint. Här står det ballonger och väntar på oss i alla hörn. Matilda hjälper mig med kort content där borta. Tillkommande kampanjer och så. Och de filmar. Här håller de på för fullt. Hello! Och här har vi ballonger. Vi har olika stationer. Här står också produkterna.
åt alla håll. So, welcome. What we do here is we measure the skin's glow. So, after my explanation, I would need a guinea pig from you. And we measure your skin glow on the forearm before we treat your forearm with the product. In a minute, how the glow of your skin is increased. So first of all, please give me your forearm, the right or the left one. Maybe this one is easy for you now. And I will put it here on the table. No, we don't need one. I first mark the test site where I apply the product. But first we do the measurement before we treat the skin with the product. So what I do now... I measure 5 different areas here. And now I measure the skin, the glow of the skin after the application. Are you curious? Yeah. Now you see the difference between the untreated area of the skin and the treated area. Okej, så Matilda filmade lite här nu på första experimentet, men det här första då som vi är då, hon tar liksom glow-faktorn i huvudet, med andra ord den återfuktande grejen som ger glow värdet inom en liten ruta, drar med skin glowen då som är vitamin C micellarvattnet, och sen så tar hon nya värden och det blir absolut bra. Jag kan säga det direkt att jag känner att produkten i sig inte är speciellt oljig. Jag hade för mig, eller liksom när jag ser produkten så ser den oljig ut, men jag tycker inte att den är det, så det ska bli spännande att se. Och de säger också att vitamin C vattnet, micellarvattnet, är inte speciellt, vad ska man säga, superstarkt vitamin C som typ kan skapa irritation och så. Men jag tror fortfarande på squalin och pantenol varianten den som alltså är gjord för mer kväll. Den tror jag på till min egen hud. Men vi får se. Jag ser fram emot att testa med så mycket. Givetvis så har vi fått dem så att vi kan börja testa. I Sverige så släpps inte de här förrän slutet av sommaren, början av hösten. Och då kommer jag ju ha en strålande recension åt er. Jag kan säga att det är svårt att organisera 50 stycken influencers som alla står, alla vill filma, alla vill fota på alla olika stationer liksom. Det är inte helt lätt att organisera de människorna, men jag tycker att ni vill göra det bra. Nu har vi varit på den stationen, jag har också då fått testa att ta bort smink från handen då med micellarvattnet. Jag ska självklart testa den sen ikväll. Och sen nu så har vi då en station här borta och vi har en station med Q10 i hörnet. Och sen så är det också ytterligare en station som är i ett annat rum än här. Så det är 4. Fast då blir det 5. Det där kanske var lite extra. Det är ändå svårt att inte göra saker lite rörigt, eller hur Matilda? När det är så här mycket människor. Det handlar inte om att ni vet egentligen är röriga. Det handlar om att alla människor, du vet så här, alla ska fota, alla ska filma, alla ska göra saker i alla hörn. Och så känner sig vissa klara. Ja, och du vet, och sen, ja. Ja, du vet, det blir liksom inte... Ja. Nu ska vi gå vidare i alla fall till det där rummet då som jag sa att vi, att det var några som gjorde. Men det är liksom, det är svårt att få med hela grupper och sånt när man ska gå mellan olika stationer. Men det är bara att följa med flowet. Jag blir ju också grymt stressad av människor som inte kan följa, du vet, så instruktioner eller... ja men du vet såhär, om de har sagt det, okej, nu ska Team Green som vi var här nu då ska ni ställa er här och göra den här grejen. Och så går folk vidare typ till nästa och sånt, och jag blir typ såhär, åh gud, nu fuckar ni upp hela systemet här. Och det gör mig väldigt stressad, men det ligger ju på mig. Okej, vi har gått in någonstans nu där det är mycket mer sjukhusfil, eller hur Matilda? Och där är alltså deras studierumgrej. 40 rum, sa hon det? 40 studierum där de gör alla studier då, alla kliniska, vad ska man säga, typ mer studier och sånt. Så de har att bjuda på. Mm.
Nu sitter Matilda och gör ett litet test. Jag blev så trött nu och hungrig. Så nu håller hon då på och testar AG Eva. Hur mycket huden man har. Nu har vi utforskat Niveas eller så huvudkontor färdigt. Nu ska vi åka äta lunch innan nästa etapp börjar. Mm. Vad tyckte ni då? Tyckte ni det var bra? Mm. Johanna tyckte också det? Godkänt. Bra. Snyggt, det måste jag säga att jag verkligen tycker också. Jag är så taggad på de nya släppen. Och framförallt så är det ju otroligt roligt att få höra om Niveas väldigt långa historia. Alltså den är ju enormt lång och stor. Så roligt, nu väntar vi på allihopa. Verkligen pionjär liksom. Ja men det var det jag säger. Jag pratade om det, eller jag svarade på någon som skrev till mig att Nivea är ju toppen utav hudvårdskedjan. Mm. Alltså alla andra typ så här dyrare, mer trendiga märken eller vad man nu vill kalla det, gör ju bara det Nivea gör, fast trendigt, eller om man ska säga. Produktinnehållet är ju Nivea först på väldigt många ställen. Mm. Som vi pratar om, du vet, först med makeup wipes, så stort inte det, först med micellärvatten till massmarknaden. Ja, men de sätter standarden för vad det ska vara som... Ja, men kommer på nya produkter verkligen. Ja, det är tycker det är imponerande, häftigt. Ja. Mm. Så nu ska vi åka äta lunch, jag är jättehungrig och trött. Nu är det dags för lunch, men välkommen till Hamburg sa de, och så börjar det regna. Nu är vi då alltså på Stora torget. Och det är ju otroligt vackert här. Men det är också regn i luften. Perfekt. Alltså restaurangen som vi ska gå in på. Kolla vad fint. Jag glömde bort er för att jag var så hungrig. Men jag har ätit halva. Det är typ en, vi tror att det är typ en pesto-crepe med ricotta i typ. Det var i alla fall gott, tyckte du Matilda? Mm. Och Johanna som är mjölkproteinallergiker fick en risotto och den var också god. Så vi är nöjda, Matilda bara, jag är mätt nu och sen så kom det nytt bröd till bordet. Det där är standard. Så då ska vi äta lite mer bröd. Jag sa det, ge den en minut som maten har lagt sig så kan jag också äta lite mer bröd. Det är inga problem. Det var i alla fall jättegott och alla sitter här borta och äter åt alla håll och kanter. Och efter det här så ska vi vidare till Niveas produktionsstudio. Se vad vi ska hitta på där. Nu är vi på väg ut från restaurangen. Jag får hålla paraplyt lite över er. För nu har det börjat regna lite. Men jag då som hatar att bära saker och jag packar ingenting i fallat och så. Jag är glad att jag har Johanna. Hon hade packat hela nödsituationen vi behövde. Vi pratar jacka, vi pratar allting. Så nu ska vi gå bort till studion då. Ungefär 10 minuter bort sa hon. Men eftersom det regnar så kan jag inte vlogga mer. Så vi hörs snart. Nu är vi inne i studiodelen. De har hittat rätt ett sånt där litet spel. Ett klarspel. Och det är så fint. Det här är alltså hela deras studio där de skapar allt, vad ska jag säga, all grafisk content och allt liksom, du vet, logor och hit och dit. Så vi bara fortsätter in här. Och här står de för fullt och flamaskiner. Dessärerna hörni, alla känner att de vill ha en liten dessert känner jag. Kolla vilket fruktbord. Och dricka och mackor och... Ja, ni ser ju. Jag tog i alla fall lite frukt som efterrätt och lite vatten bara. Nu ska vi gå upp på övervåningen och bara kolla läget lite. Och här då så finns det lite saker man kan testa. Content skapa. Hela vägen bort. Och här har vi en liten hudvårdsstation. Där... man obviously kan testa lite, spela in om man vill. För det första vill jag bara säga det. Att en sån här jävla storlek på micellärvatten, det skulle man ha. På pump så bara dispenser i badrumsskåpet. Yeah, jag vill bara säga att ta en annan flaska där och visa stor skillnad. På, det här är liksom då, kan det här vara? Bra Matilda. Good for you boo. Nu är den redo att använda. Nu är den redo, kolla skillnaden. Det här måste vara typ 1,5 liter som jag håller i. Ja, hur mycket är det här? 400 mil, ja. I like it a lot. Nu ska vi köra i lilla klamaskinen när tjejerna är klara. Det var väldigt känsligt.
oss har lyckats, men nu är det Johanna som ska göra ett sista försök. Kom igen nu. Nej, vi är för dåliga på det här, hörni. Ingen guldmedalj till Sverige. Så de här bollarna då, här ser ni då huden när det inte QT har varit på. Och sen är det en dag liksom lite bättre, lite bättre, lite bättre, lite bättre, tills helt slätt. Sen om det blir helt slätt, det vet jag inte än, ja. Så, men ni förstår vad jag menar. Det här är liksom hur den är tänkt att funka. Nu är vi klara här. Och nu ska vi åka, alltså nu är det säkert färdigt till ända till middagen. De står här och fortfarande tävlar med kolamaskinen. En del har börjat åka den och så. Men jag beställde en Uber för att vi ska åka bort till Nivea House. Men det är pissregn ute. Vi kanske väntar inne tills den kommer. För att det är pissregn ute, så vi ska åka jättekort, men vi ska åka till Nivea House då. Och det är inte det vi ska i, eller vad man ska säga, utan det är en vanlig butik. Det är Niveas egna stora butik. Någon klarar det? Bra! Här är det då. Nivea House, det är alltså en stor Nivea butik som ligger här precis mitt i centrala Hamburg. Som vi ska gå in i nu. Ska vi se vad det gör medan det regnar. Ooh. Så mycket Nivea burkar. Här har vi då alltså stora Nivea House. Kolla här, här finns det en hel hårsekvens som jag aldrig har sett innan ens. Det finns ju såklart super mycket solskydd. Titta. Gud vad roligt. Vi har inget hår alls från Nivea i Sverige. Volym hårfram, det är så bra. Ja, då ska det köpas nu när Johanna säger det. Den här ska köpas. Alltså de har ju enormt mycket fler produkter. Den här var det någon som skrev till mig om igår när vi kom till Nivea. Om de bara, de här borde de ta tillbaka till Sverige. Det är alltså en body soufflé med lite korn i typ. Och så smälter typ på huden. Jag har tagit redan massa grejer i min korg. Alltså, det här är drömmen. Här ska jag köpa, hörni. Vi får en halv på hotellet sen. Men stället är så himla stort. Vi gick hem i ösregnet. Nu är hela jag genomblöt. Alla mina grejer är genomblöta. Men nu har vi då någon timme innan vi ska äta middag. Så då hinner vi väl fräscha till oss. Men nu ska jag lägga mig på sängen lite och bara vila. Bara lite, lite. Scrolla på TikTok. Halli hallå, jag somnade i 15 minuter. Glad att det inte blev mer. För att jag hade inte ställt någon klocka, för jag trodde inte jag skulle somna. Men 15 minuter ungefär upplever jag. För att jag missade ungefär typ 17 på min ljudbok. Så då, jag tänkte bara visa er vad jag köpte på Nivea butiken. För det första så köpte jag, jag visade nog upp fel när vi vloggade i butiken. Men det här var torrschampot som Johanna sa att hon älskar. Så jag köpte torrschampot. Och sen köpte jag också två stycken utav de produkterna som jag visade upp. Det här är volym och färgspray. Och det är både UV-skydd och pantenol och vitamin B3 och sånt i. Skitspännande att testa. Så det köpte jag två. Och kvittot ska jag spara. Sen så köpte jag, alltså för att jag fick från, jag ska visa sen vad jag fick av Nivea. Men jag köpte den här. Det här är parfym, Nivea Sun parfymen ifrån Nivea. Alltså den doftar alltså precis som solskyddsprodukterna, typ After Sun produkter av det från Nivea. Sen köpte jag, nej det här fick jag, de här två fick jag, jag ska visa dem i fickhögen för att jag har bara lagt över dem. Sen köpte jag In Dusch Body Milk, det finns en liknande produkt i Sverige men inte exakt den här. Och sen köpte jag Body Mousse till kroppen. Jag älskar att smörja mig och ni vet att den här blåa lotionen från Nivea är min mest använda body lotion. Jag älskar så mycket andra märken när det kommer till kroppskrämer, men den blåa från Nivea är min mest använda genom livet och har alltid en sån öppen. Och den här doftade bara precis lika gott. Så de köpte jag. Och som sagt, alla de här grejerna var liksom inte på agendan idag eller vad man ska säga. Men jag har liksom köpt de här sakerna. Och sen köpte jag en liten till sån här Nivea kräm för att den var så gullig med lilla regnbågsgrejen. Och de skänkte vinsten till typ Tysklands motsvarighet till RFSL, uppskattar och sånt. Sen då så fick jag med mig
ifrån Nivea idag. Såklart deras nya micellärvatten. De här har inte släppts i Tyskland heller än. Och den här kommer se ut precis så här i Sverige. Den heter Regenerating. Och det är alltså den med pantenol och squalane som vi har pratat om idag. Sen har de också Skin Glow. Alltså jag är så taggad på de här, ni förstår inte. Alltså när jag kommer hem ikväll ska jag ta bort dem med det. Men i alla fall, och sen är det då, fick jag då Dual Action serumet. Som också är nytt, och den fanns i butiken faktiskt att köpa. Utöver det så fick vi också en liten Gucci bag ifrån Nivea. Och där i så fick vi Niveas Eau de Toilette, som är alltså, som doftar som Nivea-produkterna. De här finns inte i Sverige, men de går att få tag i till Sverige, typ från Zalando och så, tyckte jag att Johanna sa. Och vi fick den här, det var den här jag ville åka till Nivea House för, men jag köpte då också Sun. So I'm excited about that. Och sen så fick jag en liten handduk, tror jag det är. En handduk med Nivea. Och sen så fick jag lite, nu ska vi se, en sovmask. Cleanse, regenerate, radiate. Och sen så fick jag faktiskt, ett nyckelband. Och sen så fick jag faktiskt, jag vet inte om det var med flit eller om vi kom in och kallade, men jag fick då hela uppsättningen utav de nya en gång till. Och som sagt, de här har inte släppts i Sverige än, men alltså jag är så taggad, så jag kommer testa en uppsättning. Och om ni vill så kanske jag kan ha en liten tävling eller så, om någon av er vill ha den här. Jag tar det typ på Instagram och sånt. Jag kanske kör en sån här 24 timmars tävling någonting. Men jag fick ju då alltså de här. Så jag fick så mycket roligt ifrån Nivea, och så köpte jag ju då en hel del. Nu ska jag packa ner dem, förutom ett micellärvatten som jag ska testa ikväll. Och sen ska jag göra mig i ordning för att äta middag. Jag har lite dryg timmen på mig att göra mig klart. Sen ska vi äta på sminket, byta om och så vidare. Och sen ska vi äta middag. Okej, så här ser jag ut idag. Jag fixade bara till mitt smink och la lite skimmerskugga på locken och på ett läppstift. Det här är ett delat set från Jerf Avenue med en snygg slit. Jag har tyvärr inga supersnygga skor med mig, utan jag behöver ha ganska fotriktiga skor som jag har så ont i knä och höft och hit och dit. Även kvällstid, men sandalerna är lite bättre än gåskorna i alla fall. Och sen har jag lockat till luggen och lite så, så att det ser lite glammy ut. But I am done for today. Och nu så ska jag gå ner och ta en drink, kanske en alkoholfri sådan när det talat, nere i lobbyn innan vi ska åka om ungefär 40 minuter kanske. Okej, jag har checkat igenom menyn lite, men jag tror jag ska ha en liten drink ändå med alkohol i. Jag tror att jag dricker alkoholfritt till middag sen, men ja, den satt så god så jag ska ha en sån, tror jag. Jag har druckit en drink och den var god. Matilda har snart druckit sin drink, hon var senast ner, så hon har haft minst tid på sig, var den god. Det var bra. Var du också nöjd med ditt val? Vad bra. Jag är nöjd med ditt val. Ja, precis. Jag tog valet, alla tog samma. Men den var god faktiskt. Den hette Miss Georgia. Det var lite peach, grapefruit-ish. Lager en sommarglass. Ja. Nu ska vi sätta oss nu och åka till restaurang. Nu har vi kommit till restaurangen och det här är då menyn för dagen. Det ser jättefint ut. Verkligen, och alla har börjat trilla in. Ni hör väl ingenting, men det här är alltså vår första rätt och det är en zucchini och grönsak tartar. Very nice. Jag ska smaka. Oj, jättegod. Mycket vitlök, mycket syra. Okej, nu har nästa måltid kommit och det är risotto. Oj, jag ska se om ni får någon fokus. Det är i alla fall risotto med, det står green asparagus, pecorino och celery straw. Och för er som inte vet det, jag äter inte pasta och risotto ingår i pastafamiljen för mig. Men jag ska äta lite, och snällt vad trevligt, men det luktar i alla fall. Alltså det luktar så gott. Och förrätten var så god, så att jag är ändå positiv till att få i mig lite. Okej, jag smakar mer hörni. Oj, nej, bra på mina kläder. Okej. Jag glömde filma efterrätten. Skål du med vattnet, Bubis. Det här var en choklad, typ en kladdkaka, fast den var inte så kladdig. Med jordgubbar och jordgubbe och glass. Den var jättegod tycker jag. Vad skulle du säga? Det var inte fler, det var en. Det var en jordgubbe. Jag hade gärna ätit fyra jordgubbar till. Ja. Det var jättegod i alla fall. Ja. Nu är vi tillbaka.
tillbaka, eller nej, nu är vi inte tillbaka, men vi ska tillbaka till hotellet. Nu har vi ätit klart. Tyckte ni det var gott, ladies? Ja. Bra. Johanna också nöjd? Jajamän. Det regnar, så jag tror vi ska beställa en Uber. Vi är liksom precis vid, här är då det jättestora fina stadshuset som jag visade någonting tidigare i vloggen. Så nu ska vi beställa en liten Uber. Okej, nu är jag tillbaka på hotellrummet och tjejerna, Matilda hade lite ont i magen. Så vi gick hem ganska tidigt, men vi åt ju hela middagen och så såklart. Hon hade lite ont i magen nu, så vi skulle ta en tidig kväll. Nu ska jag tvätta av mig sminket och packa ihop det sista. Och sen imorgon så ska vi faktiskt åka hem igen. Ganska galet ändå, men nu ska jag tvätta av mig sminket. Okej, vi ska avsluta den här vloggen i Hamburg tillsammans med Nivea genom att testa det nya micellärvattnet. Som sagt, den släpps inte nu, den släpps typ kanske vecka 30. Åh, nej, jag säger 40 kanske, jag vet inte exakt. Jag återkommer exakt, lämna en kommentar innan jag först berättar. För tjejerna hemma i Sverige kan garanterat berätta det för mig. Men det här är i alla fall Niveas Micellar Water Regenerating. Och hemma hade jag använt en återanvändningsbar bomullspad eller en vanlig bomullspad. Men jag har ingen och jag vill testa den, så jag tar en handduk. Jag har bara använt den här för att tvätta händerna idag, så den är relativt ren. Och jag tvättar nog mitt ansikte sen vanligt, men jag vill liksom avgöra om den funkar bra eller inte. Så jag häller lite här på handduken. Ni ser väl inte, men jag take a good squirt. Ska vi se här. Och sen så, den är blöt nu i alla fall. Och sen så börjar jag med ena ögat. Håller lite grann. Vet ni om micellärvatten funkar? Det är som små micells i den som ja, jävlar, som suger åt sig smink och smuts. Nu får jag vara väldigt försiktig för att en sån här frottéhandduk är ganska rivigt. Så den ser ut efter att jag har hållit den ganska bra. Okej, jag fortsätter lite till. Eller vet du vad, jag tar ögonen här på den här svarta sidan. Så ska vi se, det här är på samma ställe, så det går inte att se kanske på handduken så bra. Men nu kan jag se hur enkelt det är. Älskar ju då vanliga micellärvattnet ifrån Nivea. Det är enligt mig marknadens bästa micellärvatten, speciellt för prisklassen. Alltså I cannot stress enough, de är så billiga. Jag vet som sagt inte, eftersom de här är helt nya nu, exakt vad prispointen är eller vad man ska säga. Men jag gissar att de här inte är jättemycket dyrare än, det här är 400 milan dock, än det vanliga micellärvattnet. Jag ska se hur mycket smink det finns kvar. Ja, lite frans, eller lite mascara. Jag har använt en vattenfast mascara eftersom jag visste att det skulle regna här idag. Och inte min vanliga tubing mascaran, men spontant har jag tagit bort smink väldigt bra. Men jag vågar inte gnugga. Alltså man ska inte behöva gnugga, och det tycker inte jag att man behöver heller. Men jag vågar liksom inte gå över det här för många gånger med frottéhandduken, för då kommer jag skolla mina ögon. Men jag måste säga bra. Jag gör lika mycket en gång till, eller liksom på resten av ansiktet för att få bort majoriteten av sminket. Jag kommer använda den här som en första stegsrengöring och sen kommer jag tvätta ansiktet som vanligt. För att det här är väldigt rivigt. Med en sån här liten frottis. Okej, så utan att ha liksom gnuggat ihjäl mig. Ni ser sminket här på handduken. Jag har inte gnuggat ihjäl mig, men jag har fått bort kanske 90% utav sminket. Hade jag haft en riktig pad som inte är så rivig, så hade jag nog fått bort lite mer. Den har tagit bort vattenfast mascara bra, all min bas känns bra. Huden känns väldigt så här återfuktad och plumpad. Det ska bli kul att testa den här mer. Det här är inte en recension, tro mig, recensionen kommer. Lagom tills den här släpps i Sverige så lovar jag att jag har er en perfekt liten recension. Det är no perfume med den här, passar för trött och känslig hud. Inte ont i ögonen fast jag har gnuggat in den, huden känns inte torr och stram. Och jag gissar att det är på grund av att den har både då pantenol och squalane. Alltså den här seruminfusen. Så jag är taggad på den här produkten. Jag återkommer. Tack för att ni ville följa med mig idag till Niveas huvudkontor här i Hamburg. Jag hoppas att ni har tyckt att det är lika kul som jag har tyckt att det är kul att få ha med er. Och tack till Nivea. Jag måste säga det, jag är så glad att få åka på den här resan. Och jag är så glad och tacksam att få jobbat med Nivea hela det här året, delar utav förra året och förhoppningsvis lång tid framöver. Jag absolut älskar Nivea och jag tycker verkligen att ni ska kika in. Nivea finns ju överallt, på alla e-handlare, på matvarubutiker, på GKs, alltså Nivea finns och det finns någonting för alla. Vill ni ha en produktrekommendation, skriv det här nedanför så ska jag hjälpa er. Men vill ni ha effektiv hudvård som funkar till ett billigt pris, då är det Nivea ni ska kika i. Kika på! Tack för att ni sitter idag, nu är jag trött. Jag ska göra klart lilla hudvårdsrutinen och sen så ska jag gå och sova. Mm.